lite full press. Men kom, och vi har Rut, vi måste presentera våran Rut. Med. Ja, stora applåder. Ja. Det var precis lagom stor till Rut. Jajamän, hon finns alltid med ifall vi behöver ha lite hjälp och så i musiken. Och hon är alltid glad och lycklig. Jajamän, hon är med jättebra åt mig och hjälper oss med mig. Men... En sak måste jag tala om, att folk var faktiskt lyckligare förr. Lyckligare? Ja. Det gjordes en SIFO-undersökning nyligen nu, där de hade frågat 50 gifta män om de var lyckliga. Och det var en som var. Ja, men det kan inte vara möjligt att det är så dåligt. Ja, i så fall måste vi ändra på det nu. Jag menar, det måste vi bara ändra på. Kan vi inte göra undersökning här nu? Här är ju ett par hundra människor här inne ungefär och... Ja. Hälften av er är la gobba då. Ja. Är det någon som är osäker, känner ni en även i fickan och känner jag inte. Och det känns nej, det. Nej. I så fall på den som sätter in te. Ja. Nej. Nej, men här är ungefär så att det är 100 män som är med i denna lilla undersökning. Ja. Nej, vänta, inte alla är ju inte gifta utav de gubbar som är här, utan en del är ju ungkarlar. Ja, just det, ungkarlarna, de måste ju väck, för de är ju lyckliga. Eller de är ju inte med i den undersökningen. Jag skulle tippa utav då är 20 utav 100. Då tar vi bara 20, då är vi nere i 80. 80 gifta män som deltar i denna undersökning. Nej, vi har ju de som är skilda också. Och det är en rätt stor grupp idag faktiskt. Jo, det är marginellt. Det är kristiner, 10 stycken. Ja, tar vi bort, då blir det 70 då. Ja, men, 70. 70 gifta män som deltar i denna. Och sen har vi ju de som... Alltså, du vet dem. De som är lagda åt andra hållet. Eller. Finns det fan inga sådana i Falkenberg? Nej, men här är en hel buss ifrån Kina. Jag skulle tippa att 10-tal skulle jag tro. Jo, för fan. Är det möjligt? Ja, 10 har vi nog tagit. Då är vi nere i 60 då. Ja, just det. 60 gifta män deltar sen i den. Sen har vi ju då. Nej, vad fan, nu har du tagit alla raser. Nej, men... Kan du inte hålla på och plocka i folkgrupper då. Kan du ju plocka väck allihop. Nej. Jag menar, vad fan, ett rötägg finns det ju bland alla. Ja, det är ju så, i Sverige är det ju så. Se på... Läkarna i Sverige, det är ju toppen, de är ju toppen, men det finns alltid ett rötägg. Nej, men det är ju snutarna likadan toppen, men det finns alltid ett rötägg. Lapplisten exempel, en jävla massa rötägg. Nej. Men sätter du bara lappar på våran bil. Och det finns säkert ett rötägg ibland er här, som är här och tittar idag. Och det finns ett rötägg ibland oss två. Ja, du snackar här innan om de... Rötägg, va? Mm. Och sist vi nämnde då de homosexuella. Nu kan ju folk tro att du kopplar ihop dem. Nej, så att det ska vara rötägg. Jag har inga fördomar. Det ska jag bara be för. Jag kan tala om att min bästa vän är faktiskt homosexuell. Det är jag fan inte. Ja. Det är jag inte. Jag sa min bästa vän, så har det en jädra skillnad, är du. Och jag kan tala om för att hade han varit här idag, va? Så hade han haft sin älskade med sig hit. Och då måste vi ta bort 10 till. Om det är jämna par. Och ta bort 10, då är vi nere i, vad hade sagt, 50. Ja. Då är här alltså 50 gifta män. Och enligt SIFO ska en av er vara lycklig, och då undrar vi, vem är det? Ja, det är min själ, inte jag i alla fall. Det fanns man inte ändå. Vad är det här? Hej! Thomas! Inte nog man ska ha såna här jävla gratisreklamtröjor, så kan sketskjortor. Ja. Sätta nu, jag tänkte jag skulle... Skjorten? Jag har gjort lite frågor, jag tänkte höra... Thomas Pettersson, det är ju ditt namn, jag tycker det är lite tråkigt. Hade det inte varit lättare för dig om du hade haft ett artistnamn? Det är klart, det är ju lite... Lillbabs eller något? Ja, det var ju upptaget just Lillbabs. Nej, men det är ju så att man skulle väl egentligen haft ett artistnamn kanske och sådär. Men, eller jag funderade på det också ett tag, att man skulle gjort någonting med det namnet man har, exempelvis. Ja. I alla fall, att exempelvis, man kunde ju ta de bägge första bokstäverna i SS förnamn och så då haft efternamnet som det är. Hur menar du då? Ja, men du vet sådana som finns ju många män i Sverige som har gjort det, man säger.
P.G. Gyllenhammar. K.G. Jansson är väl inte så jävla bra i Nej, det är inte bra. Så tänkte jag, gör väl det jag med, men det skete sig direkt då, för jag heter ju Karl Thomas. Det blir K.T. Pettersson. Ja, men fast det... Jo, men det... Det är inte säkert att det var så fel egentligen. Det, det är ju sånt som folk hade kommit ihåg. Ja, men det hade varit lite svårt hade det varit. Lite svårt. Det är inte lätt att begripa sånt. Jag tänkte, du är med i tv. Du figurerar mycket i tidningar. Du är med nästan överallt. Svår dialekt. Men det går ju bra här nere. Nej, men fan, han är ju med. Du syns ju tv. Det går ut över hela landet. Och jag funderar då, va? För jag och Christer, vi har ju gjort lite video och skivor och sånt, va? Som har sålt jävligt bra, alltså, i detta området här nere, va? Jag tänkte, nu när du är så lanserad, skulle inte du passa på att göra något sånt också? Det går aldrig, inte i Stockholm. De begrep ju inte det, det är vad du säger så. Men man kan ju sålt det på tåget och sånt. Tåget? På tåget? Köpa en korv i Stockholm när du lär svåltet igen. De vet ju inte vad det är. Du måste avsluta den här intervjun, för jag ska gå och köra en sketch. Ja, de är huvudet. Ja, det är roligt. Det är så. Du heter dem i huvudet. Vad är det? Vadå? Huvudet? Ja, vad heter det? Heter det inte huvudet? Vad heter det då? Det heter ju hov... Eller hov... Ja, det är en jävla dialekt, det var inte bättre. Och jag kan ju fan kan göra såna grejer med, och det är väl inte så svårt att ni gör. Det är varenda skiva och varenda sketch, så är det ju sketet i byxorna igen där. Det är ju... Skulle inte jag kunna göra skivor kanske? Jo, det tror jag. Jo, det är... Jag menar, så det är klart att du kan göra skivor. Yes. Ja. Fast på engelska. Thomas Pearson! Ja! Korsbaden vimlar av vänner idag. Är det making? Nej, vi kör dynga. Koskiten sprätter om trähållarna. Kom hit så ska vi köra skit. Där kommer Nils Peters Bengtsson. Sa Knut, hej på dig du. Hej på dig väl du. Hej du. Jag vrid nu in redigt med snus i din prut. Och sprätt som en ny gällerstut. För det är dynga. Körning på där. Som vi var tysta nu var perfekt. Om ni hade varit med. Kommer vi med. Ja, just det är dyngkörning på. Det är väldigt enkelt. Och jag tycker ni ska ta i nästan så det luktar som det var det där. Jo. Ja. Det är dyngkörning på. Ja visst. En gammal och kärare vi får. Vi sjunger en bit. När vi häver skit i luftade känns det en doft av sulfit. Det är dyngkörning på åker. Jajamän! Det är för många ett stort äventyr. Denna glädjen är sann. Har du grepa i hand och en bryr. Så grann, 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 grann. Dyngande myr. La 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 la. Kråker raspy. La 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 la. Del av vidare. Gnisslet från en spridare. Dyngvalsen går. La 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 la. Ja, åh! Rätter la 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 la. Det är en redig fest. Och vi mår som bäst, är vi med på skit? Jo! Ja! En skotte som bor i Manchester, han brukade spilla på fester. Men han lyfte sin kilt och sög upp det han spilt. Det roade övriga gäster. Älgar och rådjur är rädda för vargapiss. Och man, så nu ska de stryka varje piss ut med vägarna. Så vågar inte älgen och rådjur springa på vägen. Men huliganerna, de är inte rädda för någonting. Inte ens polisen. De kanske är rädda för tandläkaren. De kanske skulle hälla tandläkarpiss runt fotbollsplanen. Ja, annars vet jag vad man skulle göra med dem. En skulle vända Globen i Stockholm upp och ner på. Så det blev som att bytta. Och sen skulle den hälla i huliganerna igen. Så kunde justitieministern sitta på botten och se ihop rövra på dem och mata dem med gäst. Sport är bra.
Sport är väldigt bra, ja. Sport är roligt. Håller du på med det? Nej. Varför inte då? Nej, jag vet. Men jag tänkte att man kunde kanske hitta på nya sporter också. Ja, till exempel? Ja, omodern sexkamp. Omodern sexkamp, det låter inte särskilt roligt. Nej. Oljeboxning. Både dyrt, oljepriserna går upp och halt och slagen träffar. Visst, jag tänkte. Nej. 10 meter fritt för badkrukor. Det tycker jag kanske var lite trevligare. Det, kanske det är många som är lite fega och inte vågar vara med i riktiga simtävlingar. Jag har faktiskt spelat in något litet här som man kanske skulle kunna ett litet exempel. Jaha, det är den här stortävlingen som har gått nu. Just det. Ska vi se på det då? Ja, kan vi göra. Titta, här kommer de. Då. De har ju tränarna med sig också. Det går bulgarer, Dinov i spetsen tror jag. Ja. Och sen är islänningen. Och så har vi svensken Benjamin som längst till höger. Där har vi bulgarer. Oj, oj, oj. Han stärker sig invärtes. Liniment tog han invärtes där. Och sen har vi Aslar Fjordilsson från Island där. Han är lite fin. Han ska känna på vattnet. Och så har vi Otto Schwimmermann från Västtyskland tror jag. Och det är en östtysk tränare han har. Där suger han underhusfett. Ja, det gjorde han. Och där står Benjamin som Alf Benjamin som Sverige. Nu ska de upp på startpallen här. Nu ska titta nu på Benjamin som start till där borta. Nu går starten alldeles strax. Där, bom! Och det är Dinov som tycker jag simmar. Och Benjamin som vänder. Svensken ger upp direkt. Han vill inte vara med. Och där kommer tränaren. Och den östtyske tränaren ska ha i sin västtyska. Och där kommer islänningen. Han simmar åt fel håll. Och Dinov tar det lugnt där på bana 1 ser du. Och där håller tränaren på att försöka få iväg honom ordentligt. Ja, islänningen är färdig nu. Ja, han gav upp där. Åh, tränaren förtvivlade. Nu ska vi se om vem som finns. Det är ju allting är tillåtet här. Ja. Och nu är han mot målet. Det är regerande världsmästaren Dino Bulgarien som vinner. Ja, det är bra. Ja, det är mycket, mycket bra. Har du tänkt dig fler grenar? Ja, spjutfäktning, kan det vara något? Spjutfäktning låter farligt. Vast kanske. Ja, vast och farligt. Nej, det tar vi inte. Nej, absolut det inte. Nej. Jag tänkte för små lokaler skulle man kunna tänka sig kanske ostrondressyr. Ja, svårt för domarna tycker jag att kunna komma på vem som har dresserat ostron. De gör inte så mycket. Nej, det är svårt. Vad ska vi kunna tänka? Man kanske skulle kunna utveckla, tennis är väldigt populärt, man kanske skulle kunna utveckla det. Absolut, det diskuteras så mycket tennis nu om det här med smashar och servar, att det förstör spel. Det ska vara lite lugnare spel, mer för publiken. Ja. Jag har gjort ett litet försök här. Med tennis, ja, det skulle vara intressant, för det är många som letar efter det. Det är FOA som har... Jaha, försvaret, det kan vi se. Ja. Det är lite stora byxor, ja. Ja. Och där har vi en. Ja, det är lite svårt att slå över huvudet där, då blir det inte så här. Ja. Det blir ju spelet betydligt publikvänligare. Ja, och titta, där kunde han inte smasha. Nej. Och domaren dömer ut. Nu tror jag det är matchboll här. Ja. Och där satt den. Ja, det är inte så dumt. Nu ligger de illa till och ska tacka domaren. Ja, det är ju fint för det förbrödrar ju idrotten. Det är väldigt bra. Det är snyggt. Det var en fin tävling. Ja. Har du något mer? Ja, vi har provat lite olika störtloppsskytte, kan det vara något? Störtloppsskytte, det låter fullständigt svårligt. Nej. Nej, det tar den tag. Nej, vanligt skidskytte, men inte störtlopp. Konstbrottning. Om man... Ja, det skulle kunna vara lite grassligt. Ja, det kanske. Men vi har en annan som förenar vighet och lite råa faktiskt. Ja. Crossballett. Crossballett? Ja, det har faktiskt en liten... Det har ju gått en stor tävling av det. Ja, ska vi se på crossballett? Final till och med. Är det final också? Ja. Titta, där står de, ja. Det är från vänster, Anne Bente, Norge, ja. Angelina Pavarotti. Där har vi Dagmar Karlsson, Sverige. Och Jytte Pedersen, Danmark, som faktiskt bor i Borås. Det är ju snyggt. Ja. Och här har vi då Angelina Pavarotti i ledningen. Den lilla späda. Och där kommer svenskan emellan där, Dagmar. Ja, men det ser väl... Det är ju trevligt detta. Titta här, jag leder italienskan, den lilla smäckra italienskan där. Men vad händer? Aj då, sockerplasten. Måste byta skor på henne. Och de andra tre ger sig iväg. Aj. Och titta här, där ligger Dagmar trea fortfarande.
Och så byter man skor. Oj, vad det tar tid det här. Ja, det är rätt snabbt. Mekanikerna, ja, det är duktigt. 7 sekunder. Och full fart här. Ja, det är bra. Och här kommer de här tre som är i ledningen. Åh, nej! Det är hon omkullknuffad svenska när hon var framme. Dagmar Karlsson från Sverige, svenska mästarinna. Rätt snabb i starten. Hon kommer igång här igen. Åh, ja, det är bra. Det är bra, Daggan. Sen har vi de andra där. Och så kommer den här. Italienskan går förbi med sina nya kängor och tränger sig fram och kommer ju faktiskt att vinna det här. Italiensk seger. Och så har vi Jytte Pedersen, Danmark, och så kommer väl Dagmar på tredje plats där. Och så har vi Ante... Ja, det var trevligt. Ja. Det är säkert någonting där. Du måste hjälpa mig. Ja, det är små bekymmer mot Mia. Va? Ja, herregud. Inte nog med att den har haft ett helsike med räntorna. Ett helt år nu. Garn ger ingenting längre och skogen går inte att sälja. Och inte nog med dig. Nu har jag fått brev ifrån taxeringsnämnden. Taxeringsnämnden? De har först att jag säljer Mia Karva svart. Ja, men det får du göra sen. Nej, fan, jag har redan sålt dem. Ja, men du måste hjälpa mig, för jag har vält med häst och vagn. Sätt dig ner. Nej, det hinner jag inte nu. Då får du den liten sup. Ja, tack. Det är klart vi ska ha oss varsin liten sup. Ja, tack. Det vore väl gott. Kan man veta så brått är ett länge. Det kan man veta. För att den hinner med en... Jajamän, det ska vi göra med. Ska vi ordna oss, du? Vi ska lämna... Ja, så du har kört å idag. Där var hon då. Ska du ha fult? Ja, om det går i. Ja, det nog göra. Så det är jag. Ja, så du har problem med myndigheterna, sa du? Ja, det är ju enkligt. Vad är det för ordning i samhället? Om jag inte klarar mig, det är ingen som bryr sig om. Men bankerna? De kunde göra hur de ville. De fick inget straff. Nej, det är fint. De som är ansvariga för bankförlustrar, de skulle... Jävla med hängas. Ja. Hängas? Ja. Nej, fan. Det är för lindrigt. Va? De skulle ha ett mer törp. Ja, men nu får du i alla fall hjälpa mig. För du... Vill du ha en liten sup till? Jaha, tack. Jag vill kunna ordna. Var rädd om den ynglar av oss. Jag måste ringa till taxeringsnämnden och höra vad gästerna var. Ja. Vet du vad det är för nummer dit? Ja. Det vet jag inte. Det är bara en hopen nollor i taxeringsnämnden. Du får skylla det. Du förstår att det är brott, så du. Tyst mig. Nej, det var inte till det. Är detta taxeringsimpotenten? Ja, detta var ifrån Ogatorpet. Det är Christian här i... I har skrivit i brev till mig här att jag har för er att jag säljer Mia Karva svart. Ja, men... Men det är fel. Ja, jag har inga Karva. Jo, det är riktigt att jag har 5 kor, men jag har ingen tjur. Va? Ja, det vet jag att det finns veterinär, men att han kan inte ta sig hit. Här är så dålig väg hit. Ja, det är lögnt att styra mig, ja, kan du säga. Och jag bor så avlägset med, så här är aldrig enda människa. Jo, jag är här. Ja, och Sven August är ju här ibland, men det går ju inte. Nej, det skulle kor aldrig gå med på. Ja, men... Ja, jag bor så avlägset så att jag kan tala om att jag har en hund som inte har fått valpa på 15 år. Det är otroligt. Ja, det tycker honom mig. Det säger jag. Ja, men det var bra det. Tack för det då. Det ordnar sig då. Det var tur att inte jag talat om för att det är en hanhund. Ja, ja, men nu får du i alla fall skönna det. Va? Jo, du förstår att du vet, jag måste gå iväg, för du vet, käringar blir vansinniga om jag inte kommer snart. Vad är det med det? Du brukar inte vara rädd att komma hem sen till din käring?
hem till... Hon ligger ju under vagnen. Nu ska det bli en sjömansvisa. Ja. Styrman William Gray. Han byggde sig en egen ångare som han gav sig ut på Stilla havet med. Ja, just det. Och han, det var väl så att han körde på en sten där eller som stack upp så det gick hål i golvet. Det var så. Han sjönk rätt ner bland vattnet. Ja, ska du berätta hela... Kom de på en öde ö. Ja, ska du berätta hela beten så är det länge nötter vid spelaren. Riktiga trubbaduren, bara talar om vad det heter så kör de igång. Styrman William Gray. På en öde ö. På väg från San Francisco och till en Kina hamn. Det gick en dag en ångare och hoppet var dess namn. Men ut på Stilla havet, det togs av en orkan. Så skutan sjönk så stor den var ner till den falska ram. På stranden av Haikiki, sex flickor flöt upp. De hade alla tillhört Broadway Can-Can Dancing Club. Förutom första styrman som hette William Gray, så var de här de enda som från hoppet klara sig. På ön fanns ingen kotte förutom dessa sju. Och flickorna det slogs, vem skulle nu bli Williams fru? De slogs i flera veckor, ja, de slogs varenda dag. Till slut så måste styrman William Gray till borda ta. Han sa ungefär så här: hör hit nu allihopa, för en lösning nog jag har. Jag tror att på så sätt ska inte någon utav er bli utan kar. För jag tänkte på måndag kan jag ta Lissi, på tisdagen Marianne och så vidare. Så att varsin dag i veckan ska någon av er få mig till man. Och flickorna blev glada, jo då idén den syntes god. Förslaget pekar också på att William han hade mod. Att klara av sex fruar är svårt, förstår nog ni. Den stackars karen fick ju blott på söndagen vara fri. Och månad lades till månad, men William jobbigt har. Sex levnadsglada flickor, det är för mycket för en kar. Blott söndagen var han ledig, och då han låg på strand. Och bad att flera karar skulle flyta upp på land. Och så äntligen en dag, så fick jag svar på min bön. Vi upp ur havet klev en man direkt ur salta sjön. Nej men välkommen, välkommen. Ja, du kommer just i tid. Din ankomst gör att vi får båda fyra dagars frid. Nämligen så är att sex fruar har jag ensam. Ja du, och det är inte lätt. Så att tre utav dem får du. Det tycker jag inte är mer än rätt. För jag menar, jag orkar inte längre. Blott söndagen har jag fri. Men nu jag tror på ön, här ska en annan ordning bli. Den nyanlände blekna på Williamsen han såg. Ja, du får faktiskt förlåta mig kära du, men ej till kvinnan står min våg. Jag har faktiskt aldrig rört en kvinna, när usch, det tillhör ej min stil. Förresten kanske det bäst jag talar om för dig att jag är homofil. Williams sedan vakna, till svimma gjorde han. Med sorgsen blick han såg upp på den nyanlända man. Vad har jag gjort för illa när en sån kamrat jag får? Nej, nu käpprätt in i hälsofyr min fria söndagård. Detta var möjligt. Nu kommer jag, ja man. Arbetsbägge pekar skulle varit med mig, men de hann inte för de är arbetslösa. Men jag har så mycket att göra med att söka jobb. Det är inte lätt att få tag i arbete idag. Nej, det är det inte. Och det är inte konstigt heller, för det var ett företag de annonserade i tidningar. De skrev att de söker arbetskraft av bägge könen. Men vem fan har det? Va? Nej. Fast arbetsavläggen pekar, de hade jobb ett tag. Ja, men de jobbar som avskräckande exempel på ett hälsohem. Där trivdes ingen vidare. Nej.
Och sen hade de ett jobb som protesrensare på tandvårdshuset. Det är klart, det hjälper ju till att hålla nere matkontot lite. Det gjorde jag. Men du vet ju det. Det är säkert. Det blir lite billigare och så. Men sen fick de något annat jobb. De skulle gå på sån här. Gahanstad, det är jo, de gick på sån här anställningsintervju och skulle få ett jobb. Och så var det så att chefen där, han hade inga öron. Så han använde det i sin intervju. Så han frågade den första pojken som kom in där om han ser någonting speciellt på honom. Ja, han sa, du har ju inga öron. Det var det värsta jag hört eller sett. Det var oförskämt och det att säga så första gången vi träffas. En sån som inte tänker så har jag inga nytta. Och i mitt företag så han slängde ut honom där. Och när han gick så sa han ju till den andra som satt och väntade. Om du vill ha jobbet så säg ingenting om hans öron bara. Nej. Och han kom in och chefen frågade likadant. Ser du något speciellt på mig? Ja, han sa, du har kontaktlinser. Det var en uppmärksam kille detta. En sån kan jag ha nytta i mitt företag. Men hur kunde du se att jag har kontaktlinser? Jo, Frans, glasögon kan du ju inte ha. Den är tom. På ålderdomshemmet i Glommen får de inte ha karar på rummen. Men gamla mor Britta sa, det kan la skitta så länge vi får ha kvar tummen. Några frågor jag tänkte jag skulle höra med. Det är Kent Andersson. Förlåt, Kent ja. Andersson med två S. Ja, två S. Ja. Jag tänkte, sitt inte och knöva fan. Jag tänkte jag skulle höra med dig. Du är både en komisk och allvarlig skådespelare, är du inte det? Jo, jag försöker. Vad tror du för dig förknippar dig med mest? Det är tummen. Ja. Tummen. Ja, jag hoppas nog att det är mina pjäser jag har skrivit. Ja, precis. Jag tänkte om jag frågar så här istället. Vad vill du helst bli ihågkommen för liksom? Ja, det är de roliga grejerna. Det är de roliga grejerna, Kent. Man har skrivit genom åren. Vad fan sitter du så för? Det är ju det man minns. Men om jag säger så, om vi skulle be dig göra en grej, alltså här för publiken i tv-studion här. Vad skulle det bli då? Sjung en bit. Sjung en bit. Jag kan inte sjunga. Perfekt, då kan du spela till. Hon hänger med alla. Lugna ner den nu, jag ska läsa en grej. Du är ju också poet, du har skrivit många dikter. Skulle du inte kunna läsa en dikt här? Jo, jag kan göra det sen. Och den med tummen. Ja, då för tummen! Den du sa i det här, vad heter det, Hemsöborna där. Jag har aldrig hört tummen eller den. Jag har varit med i Hemsöborna. Jo, jag har ju det inspelat. Jag var med i Hedebyborna var något. Nej, som jag var med i. Jag har det inspelat hemma, jag vet inte. Hedebyborna! Tjatar han lika mycket igen? Ja, försäkta. Ja. Alltså, dina pjäser, va, de är ju spelade överallt, nästan hela världen. Ja, Europa. Ja, Europa, ja, det är ju nästan hela världen. Ja, du har ju skrivit sådana som Flotten, Sandlådan, Hemmet. Har du skrivit tummen med? Ja. Har du som skrev själv? Alltså det finns ingen pjäs som är du törstig? Är du törstig? Ja, lite glas vatten. Inte sånt vatten. Nej. Nej, det är ingenting i det. Bara för att visa. Ja, vi tar det efter programmet. Nej, fan, du dricker bara öl. Precis som i Hemsöborna. Ja, fan. Jag drack öl i Hedbyborna. Det var inget öl. Det var pommack i glas. Ja, just det. Jag sa det inspelat. Ja, men du är ju allvarlig sida också som skår seriös. Jo, det är klart att man... Som du sa, det är Hemsöborna, det är bara slit och släp. Det är sånt minst folk. Det var inte jag som sa det och det var inte i Hedebyborna jag sa det, förstår du? Nej, det var det inte, det är riktigt. Nej. För det var i Hemsöborna. Det var i... Jag tycker det... Folk väntar ju på att höra den. Ja, det är det bästa. Ja, om
Alltså från att den här roliga nummer, har du skrivit något allvarligt så du vill liksom ta fram? Jo, det är skit i dig, allvarliga, det är ju tummen, de vill hur? Jag vill inte höra med den förbannade tummen! Det är sluta den här skit! Gjorde det ont? Ja. Ja. Och då helvete när det gjorde ont, hade det gjort gott, hade varenda bondjävel satt sig på röden. Ja, där var ju den ur Hemsöborna. Perfekt, Kent Andersson i Hemsöborna. Hallå, hallå här va? Hallå? Ja. Ja. Nu är det, det är så att detta är inte jag detta va? Utan detta är min bror detta va? Som ska ha detta va, som jag ska köpa va. För han kunde inte följa mig in till stan idag va. Han är inte ofta in i stan heller va. Men nu skulle jag ändå in va. Då sa han, då behöver jag inte åka med va. Nej, du behöver inte, du kan bli hemma. Men nu kom jag bara inte ihåg vad det var han skulle ha. För jag hade aldrig hört det namnet innan va. Aktivt cool kanske. Ja, det var det. Har du det va? Jajamän. Då vill han ha det va. Vad ska han ha det till? Det sa han aldrig va? Han aldrig tar dem heller. En del, de använder det till hönsen när de är dåliga i magen. Ja, så var det. Ja, så var det. Ja. Hönor är dåliga, det ropar han efter bussen. Ja, ja, hönor är dåliga i magen, köp aktivt kol, ropar han. Det var det. Då räcker det säkert med en halv deciliter. Nej! Nej, de är ju hemskt dåliga i magen. Ja, där spyr i bägge änna. Näbbra och över, alltså det räcker inte. Hur många hönor har han, tro? Hur många hönor har han, tro? Va? Jag jävlar mig inte har hunnit räkna dem. Mm. Där står ju inte stilla när där skitar heller. Den är 4-5 liter går nog åt. Ja, ja. Eller ta 10 liter ifall toppen skulle bli smittad för. Ja. God dag! Ja, vänta, hallå här va? Hallå här va? Här har kommit in någonting som vill hälsa. Men jag kan gå och se mig omkring så länge va? Ifall jag heter någonting mer som min bror vill ha va? God dag! Jag skulle ha en pokumering av brandsprudan. Oj då, brinner det på landet? Eller är det kanske någonting i källaren som har exploderat? Jaså, brandsprutan. Ja, men då måste jag faktiskt ta informera dig om att vi har blivit försäkringsombud här. Och då undrar jag förstås, har ni rätt försäkrat? Va? Ja, alltså tänk om ni bara har försäkrat halva lösegendomen när det tänder. Det är inte bra. Försäkrat tänderna i halv lösegommen? Jag skulle bara ha... Jag kan undra vad är för små käkaflaskor va? Som jag hittar här bakom min låda. Jag har aldrig sett sådana små käkaflaskor. Essanser. Essanser? Skulle han ha mig? Ja. Då är det nog fan till hönor han ska ha det. Nu, varför ska jag ta ut hönorna? Jag skulle bara ha en brandspruta. Ja. Självklart ska du få din brandspruta. Men vi tar det här med försäkringen först. Alltså, tecknar du en hemförsäkring här idag så följer du med en reseförsäkring. Och det... Hallå? Mm. Och det gäller hela familjen. Jag är ensam. Ja, det är ni nog. Men tecknar ni försäkring här idag så ska jag personligen se till att det följer med en i alla fall. Jag kan undra, har ni såna här 25 liters plastdunkar, de vita med svarta korkar va? Har vi på lagret? Men jag har en kund här så att de ska... Jag väntar så länge bussen går inte än va? Så det är inga... Nu. Ja, det är ju inte jag som ska ha de plastdunkar va? Det är din bror! Ja, det är det. Nu. Förmodligen har han dem nog att bära vatten till hönorna i.
för det skvalper över i spänden, men jag väntar så länge. Vem? Va? Vem ska mig på resa? Ja, nu tar vi det i tur och ordning alltså. Namn. Enoch! Nej. Enoch! Enoch! Hallå! Jag sa det! Ah, jag kan det! Det kunde jag väl begripa då! Jag ska inte träna mer! Jag ska inte träna mer! Ska jag säga det? Att det är ingen idé att du säljer fler såna där brännerigrejer för min man. För de åker på gödselstacken. Och det gör du med. Sanka Joko! Namn. Albert Bengtsson. Tsen. Tsen. Och när är du född? 20. Alltså, vilket 20? Det är det som kommer efter 19. Ja, jag förstår väl att 20 är din födelsedag, men alltså vilken månad? Februari. Det är den som kommer efter januari. Och vilket år? Och vad är det varje år? Att det ska vara så svårt att få ner lite uppgifter, va? Det är ju fart, er bunder. Måste det ta så förtvivlat lång tid, allting ni gör? Va? Finns det ingenting som ni är snabbare, va? Jag blir fort trött. Men jag ska inte ha någon försäkring. Jag ska inte åka någonstans. Jag skulle bara ha en branschbruda. Men det ska vara snabbt expiert, för traktorn står på gården och brinner. Hörru, Bengtsson! Vad? Jag tror att ni bönder, ni blir dummare för varje gång ni kommer in till stan. Hur ska det då gå för er som mig här igen? En dam, vegetarian från Sevilla. Det växer grönt hår på hennes lilja. Det ser ut som dill, sa en kar, men la till att det smakar precis som persilja. Jag tänkte, om man ska bli poet, ja. Vad ska man ha för kläder? Kläder? Ja, eller basker, va? Eller slängkappa? Nej, men det bästa är om du läser någonting så kan jag få... Sandaler, vad ska man ha, va? Eller svarta kläder. Ja, men om du har någonting som du kan läsa upp så kan man ju höra hur du skriver, mina. Jag är inte för tjock, va? Nej, men alltså, om du läser någonting som jag kan få höra på så vet jag ju bättre. Jag kanske har skäck, för jag har... Men du har... Ja, men läs den förbannade dig! Min farbror Bert. Jag har en konstig farbror som heter Bert. Han försökte göra bacon av sin egen stjärt. Han blev så tokig när han drack sprit. Han skulle klappa sin pirajafisk. Den åt upp han ena hit. En gång sprang han 14 mil när han fastnat med läpparna i en taxibil. Han slutade som världens vigaste man. Kröp in i sin egen rumpa och försvann. Åh,
Sådär, ja. Ja, så du? Du är ute på fria stråt. Med ros och allt. Ja, det är för den här stockholmska du ska göra det till, förstår jag. Jag tänkte först att jag skulle köpa en present. En present? Ja. Jaså? Hade du tänkt dig något särskilt? Ja, det hade jag. Det var därför jag tänkte jag köper en present. Nej. Nej, men... Nej. Nej, jag tänkte... Nej, presenter ska inte behövas. Kör med humor! Va? Humor, vet du. Fruntimmer älskar humor. Dra en vits bara, vet du. Nej. Så har du henne som en liten säng. Jag kan inte. Någon kan du, la? Nej. Ja, en kan jag, men den är så gammal. Nej, men det ska man aldrig säga. Ta den för att höra. Det har du säkert hört. Ja, men ta den för att höra. Vad är det som går och går och... Ja. Det är klockan. Ja, jag vet att det är klockan. Du ska få några färskar av mig här, va? Om hon kommer här in här och frågar dig, vad är klockan? Ja. Då säger du bara så här. Nej, det vet jag inte. För jag har en knapp som är ur. Den är för jävla bra, den. Eller den kan du ta med. Vet du vad sotan gör när han går på taket? Han sotar, va? Sotar? Han går på huset! Nej, det går inte i sån. Va? Nej, jag måste... Ja, men romantik! Du har ju ros med dig. Romantik! Kör med romantik! Säg till henne så här. Jag vet ett ställe med de underbaraste smultronbacka. Tänk att få vakna där tillsammans och höra fåglarnas sång. Ja, hur låter det? Kvitt, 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 kvitt. Nej, va? Inte så. Du domner. Inte så. Vi kan göra så här. Om vi gör så här att jag är du, va? Så är du hon. Och så tittar du hur jag gör nu, va? Och så ser du ut som ett fruntimmer. Det gör jag inte. Nej, du kan ju försöka se ut som ett fruntimmer som jag kan bli intresserad av. Nej, fy fan. Jag inte. Bara stå där så ska du se. Titta hur jag gör. Nej, hej du. Men jag tittar in i dina ögon. Kan jag varken äta eller dricka? Vad fan har du ätit idag? Det var pigga på det. Ja, men det kan inte vara så nära. Sist jag var så nära att fruntimmer så rapade jag. Det går inte. Jo, men försök ändå. Nu säger du precis som jag och så jag för en timme så är du, va? Kom igen. Nej, jag tittar inget. Nej, det går inte. Det måste vara på lite håll. Du kan inte bara hoppa på dem en gång, begriper du, la? Det måste vara lite förspel, för fasen. Det går inte. Jo, men bara säg det rätt ut då. Rätt fritt ur hjärtat. När jag tittar in i dina ögon. Kom igen. När jag tittar in i dina ögon. Bra! Kan jag varken äta eller dricka? Vad fan är det? Nej. Det kan aldrig gå. Jo, men säg det lite för dig själv här så ska du se att det löser. Fast det är klart, lite snyggare kläder hade ju inte skadat förstås. Det är ju nytvättat. Och lite längre slips. Man lyckas i alla fall. Det är ju bara för att jag ska hänga i maten. Tjabba. Jag är ledsen att jag är lite sen. Ja, det gör ingenting. Jag kommer alltid för tidigt. Nej. Tack. Du, vad är klockan? Klockan? Nej du, det vet jag inte för jag har tappat en knapp. Nej. Jag har en annan här. Vet du vad sotan gör när han går på huset? Nej, fan. Se mig djupt in, inte så nära.
Nej, jag tittar. När jag tuttar, tittar i mina. När jag tittar in i dina ögon, så tappar jag matlusten. Du, Sven August. Va? Hej. Den där koa du sålde till mig, nu är hur du är. Vad konstigt, det brukar du aldrig göra när jag har nöd. Jag trodde vi var bästa vänner, men det är vi tydligen inte. Och nu är det slut med dig ifall jag får bort någon gång. Hör du, Christian? Va? Christian, kom hit för att tala med dig lite. Christian? Jo, du förstår, det är så att jag följer år på lördag och då vill jag gärna att du kunde komma hit. Så kunde du fått en gök, så kunde vi tala om ett år. Jaha, du följer år, ja. Ja, jag har ju beställt en ny flaggstång som du kanske vet. Jo, men. Jag hoppas att jag hinner få upp den till på lördag. Ja, tack. För jag ska visa dig att jag tänker fan om inte flagga. Jag var ju på Radio Göteborg i många år och hade ett program där som heter Ringlinjen på morgonen. Ja, jajamän. Och där uppstod det många roliga samtal. Folk fick ringa till mig om vad som helst. Det var 3 timmar på morgonen mellan 6 och 9 en gång i veckan. Och jag minns när mjölkpriset gick upp med 50 euro liter. Det är 10-11 år sedan. Väldig debatt om detta. Tjat, de tog bort subventioner för bönderna. Vi känner det till bönder som bönder. Vet vad det är. Och det var, så ringde det en tanta första samtalet 6 på morgonen. Där jag får, varför ringde du då? Detta är ju inte klokt, så de höjt mjölken med 50 liter. Det drabbar oss barnfamiljer. Vi ska inte ha några pengar. Vi ska betala allting. De som flyter Schweiz med pengar och kan göra som de vill. Skällde som fan. Jag höll med henne i vanlig ordning. Där, så hon var väldigt nöjd med detta. Så var det samtalet slut. 1,5 timme senare, 7:30, ringde en gubbe långt ifrån nykter. 7:30 på morgonen. Vilket i sig är tragiskt, men det går ju till så. Det programmet gick till så att man ringde och anmälde sig tidigt. Och så ringde vi tillbaka när vi tyckte att det var lämpligt att ta in det samtalet och sådär. Och han hade väl ringt 6:00 och ringde vi tillbaka 7:30. Så hade han tagit sig på utta där för han skulle våga säga vad han skulle göra. Så frågade jag honom, varför ringde du då? Och precis så här utspansade det samtalet. Och du, först lov våra ville höra med dig. Men det är kärringar som ringde er förut och tjöt att de skulle höja mjölken med 50 euro liten. Vad fan är det att tjöta om ett par 3 kronor om året? Den tycker jag är ganska fin. Sjung väl! Där kommer du, Jan. Hej då. Det var nog bara ett brev idag. Du. Ja. Sätt dig ner du, så ska du få din postas ut. Tackar som bjuder, men jag är lite stressad idag, så det hinner jag inte, ser du. Va? Tack i alla fall. Va? Hej med dig. Men jag har alla redan sprungit av kurken. Den fan sätter sig i halsen annars. Det är ingen... ja. Och det var fan vad det har blivit bra denna gången. Nästan synd att dricka ur det. Vi ser vad han kommer för post här. Jesus, han har redan öppnat brevet mig. Det är ju inga nöt att han går runt med posten. Det hade ju räckt, han hade ringt. Jaha, det är för doktorn. Ja, vi har ju på läkarundersökning. Ja, visst, ja, den där snåre Sven August där borta. Nu ska vi se om det är några fel på mig som jag inte har vetat om. Total avhållsamhet från alla alkoholhaltiga dryck. Vad fan, pulsen är oregelbunden och därför bör total avhållsamhet från alkohol, nämen vid alla sketna tvättevatten. Får jag inte dricka brännvin, vad är det för en jävla sjukdom? Den måtte vara dödlig och den var innerst inne. Ja, det var det värsta som kunde hända. Nu kan ju inte denne dam bli mer fördärvad. Hej, Paul Christian! Ja, och det kunde den. Vad är det med idag? Va? Har brännvinnet stått och sulat när jag inte har varit här? Om inte du är törster nu så ska jag se till så du blir törster. Törster? Jag gillar alltid törster. Du ska vara törster, sa jag. Va? Det är sorg i huset. Sorg i huset när det finns brännvin? Vad är det med det? Jädra läkarundersökningar vi var tvingade på. Ja. Nu har jag fått brev från doktorn. Här står att jag får inte dricka brännvin. Inte dricka brännvin?
Vad fan, är du inte frisker? Nej, det är pulsen är oregelbunden. Har han skrivit det i mötet? Pulsen oregelbunden? Det måste vara omöjligt. Du har la alltid söpet regelbundet. Jaha, dela som mig. Med restskatten, de som får breva först, det är de som får betala. Har du inte fått något brev? Nej, jag har inte det. Så jag är la frisker. Vad är detta för rättvisa? Här har en annan försökt att sköta sig i hela sitt liv och gjort sig. När folk har varit förkylda i omgångavis har jag satt mig på en stol i ett hörne, släckt ljuset och varit töster så inte bakterierna ska kunna hitta mig. Till vilka nytta? Jag går på detta vis. Nej. Va? Jag går ut på gödselstacken och gör om mig. Ja, men Christian, då kan du komma hit och ta en sup med mig först. För det måste la kvitta. Om det nu är det sista du gör, eller du kanske är rädd att du blir full så du inte träffar tjockhuvud. Ja, du ska inte vara så lustig. Va? Tänk dig för, tänk på att varje sup du tar kan bli en spik i det sista. Nu slår jag in spik till när jag ändå har hammaren framme. Nej, men det var en jädra dag. Är skotterna slut med nu? Det ska då jävlas in i det sista. Du har inte ett skott att låna med. Jo, men det kan jag tänkas. Jag kan mäta dig då. Ja, men jag går direkt bara. Jag får reda på hur du har tänkt att betala tillbaka. Din snåle fan. Hej, kommer postkuraren med mer brev. Jag får du hem med tre låda skott. Kommer du igen? Det var lite för stressigt innan, så det var ett par brev till som du skulle ha idag. Vad är det då? Ja, det är ju pensionen. Ja, den får du inte glömma. Nej, det gjorde jag inte. Och sen har du det ska du ha idag. Är det också? Mjölkacentralen. Mjölkapengar kommer väl inte så tidigt? Jo, det är nytt nu. Det har med EG att göra, sa de. EG? Hur fan ska jag kunna tala om det för kora? Ja, det har de nog inte tänkt på. Sen var det ett lite ovanligare. Det är inte ofta jag bär ut sådana. Vad är det? Lotto? Jag vet i hundan. Jag vann ju på lotto, Jonsson. Ja, hur mycket var det? Nej, det var inte mycket. 37 kronor. Ja, 37 kronor. Varför ska du bära hit en hop pengar till mig nu när jag inte har någon nytta av dem? Det vore la bättre du bara hit en bunt räkningar som jag kunde skita i och betala. Vad i all sin dag är det med dig? Du var ju på så gott humör när jag var här för en stund sedan. Han är lite irriterad. Det är mest för att han ska ut och skjuta sig. Skjuta sig? Nej, det är ett fel det här brevet. Du bara hit varför doktorn. Ja. Här står att jag får inte dricka brännvin. Tror det. Det är slut med det nu. Så någon mer postasup blir det inte heller, men du kan ju lukta på den. Fan. Ja, det kan nog vara detsamma. Du, det var ett brev till här. Nej. Ja, det är det sista för idag, tror jag. Jo. Det är ju nästan samma som det andra brevet du kom ifrån doktorn. Får jag se på det, du? Det hade kommit fel. Ja. Ah. Det brevet hade kommit fel. Var det inte med? Nej, det är ditt brev. Det hade kommit fel. Jag ska se till så rätt adressat får det. Hör med postaköraren. Sitt här den stackars fan som ska ha det brevet att jag har skott och låna ut. Ja, detta är ju det riktiga brevet. Här står ingenting om något brännvin. Är du riktig? Ja, visst. Det är bara lite sakersjuka, men det kvittar ju. Ja. Just. Ja, du Sven August, jag ser här att det är till dig det här brevet. Det är ju lika bra att du får det personligen då. Så behöver jag inte gå ända bort till din låda. Ja, gubbar, nu får jag kila vidare. Hej med. Du Sven August, du kan få låna mig bössa skott. Har du la själv? En fikus med säte i Brem tog en lesbisk tjej med sig hem till en underlig natt med en livlig debatt om vad göra med vilken och vem. Så ska jag ta ett par solglasögon, så ska jag ha en mikrofon med och sjunga i. Nu ska jag ha lite delay i den här. Etta, tvåa, sa jag. Är ni klara pojkar så vi sprockar över när de rider. We'll be right back.
gång. Ja, ja, det är sånt. Det är väldigt intressant. Man kan fortsätt inte prata skit. Du, man kan se precis vad folk... Vad de är födda för tecken, om man har läst alldeles så lite. Kan inte se på folk vad de är födda för tecken? Det kan jag visst. Ah. Jo då. Ta han här då. Säg vad han är född. Ja, men det var inget lätt exemplar du var nu där. Kom igen. Ja, res på dig så jag får se hur det ser ut i hel bild. Oh, ja. Så vänd på dig om du kan det bakom högkanten. Ja, nu ser jag det. Är en stenbock. Ja, jag väntar lite. Är det din kära hustru? Hans fru då? Du kan sitta ner, det syns direkt. Det är en jungfru. En jungfru gift med en bock? Hej, du! Ska vi slå vad? Och det tror du att du får gå och kolla? Nej, inte tro så. Tro inte på sånt här. Och ring aldrig de här 071-numren. Och tro inte på sån här astrologi och såna här horoskop. Och sånt. För det stämmer inte, utan lev positivt. Gör era egna levnadsregler. Jag har gjort den fungerar perfekt. Den är så här. Tänk så här. Vad som än händer, det kunde vårt mövar. Tänk så i alla situationer. Tänk er själva om höger arm kanske ryker av. Så. Ingen fara. Tänk om det har varit bägge. Höger ben stryker med. Ingen fara. Tänk om det har varit bägge. Slarens till exempel i hovet. Det är ju ingen fara. Tänk om det har varit i bägge. Nej. Det får vara någon gräns här alltså. Nej, men du förstår vad jag menar. Ja, men det här med astrologi och horoskop. Det är på en helt annan nivå än du håller. Det är mycket mer intressant. De horoskopen jag har läst, de har aldrig stämt. Så det är så. Läser du horoskop? Nej, du. Inte läser, men någon gång tittar jag hänt i veckan och ja, men det stämmer. Då är du ju nere på samma låga nivå igen. Alltså, du läser inga tidskrifter, inga böcker, du följer inte mig. Jag kan bara ta ett exempel så ni förstår. Alltså, det var han här som trodde att den här nya EG-ministern Dinkelspiel var ett nytt tv-spel. Det sa jag inte. Jag sa det låter så det han pratar om. Eller han... Hur fan tror du det ska gå för... oss alla här när du ska gå med i EG. Ja, det är fan inte bara jag. Du har ju inte varit längre än i Danmark ju. Har inte jag? Nej. Jag har varit i Spanien 4 gånger. Du var ju med nu sist. Men du menar ju sån resa som du minns någonting ifrån. Skicka det med ett plan till Bryssel. Det var som att låta Lars Werner vara programledare för Torra Fakta. Ja, men du är en fin människa va? Och trevlig och ödmjuk och trogen. Det var Stefan. I natt var det ett fruntimmer som bankade på Stefans hotellrumsdörr i 2 timmar. Men han släppte jävla inte ut henne. Men vad i helvete skulle du tala om det? För det var inga nötta. Kom strax in på spår 2. Du sker till Varberg.
kvart i fyra. Ta någon dikt du har skrivit. Du kan ta denna kameran här borta. Här kan du stå. Ja, så tittar du rätt in så läser du bra dikt. Wow. Ja. Kossan står i hagen. Hon har fyra magar i magen. Då tappar man nog sansen. Nej, förlåt mig. Då är nog goda råd dyra om hon har gas i alla fyra. Ja, men nu blir det teater. Nej, det blir en teater. Det var bara jag. Det var bara... Nu skrämde jag dig allt, va? Nu blev du rädd, va? Det var bara jag, det blir ingen teater. Men Arvid, han cyklade till Stockholm i somras för att titta på teater. Men, och han ställde cykeln där vid riksdagshuset där. Men då kom vi in och sa att den kan vi inte sälja cykeln. Där går ju Carl Bildt och Ann Wibbling och de in och ut där. Ja, det gör ingenting så Arvid, för jag har låset cykeln. Men sen så cyklade han ner till teatern då för att han skulle titta på dig. Men han kom inte in, för han hade ingen biljett. Nej, det hade han inte. Då tänkte han att det kanske hjälper om han blöter huvudet med vatten. För där hade hon Malena Ivarsson sagt att blöter en huvudet så kommer den in lättare. Men det hjälpte inte. En jävla dummer käring igen. Hon har aldrig varit på teater. Men när han tänkte att han ändå var i Stockholm så ville han ju roa sig lite. Men han tycker inte om karuseller och sånt som går runt, runt, runt. För han blir så ör i huvudet. Och tycker han bättre om sånt som går upp och ner. Och det visste han att det fanns sådana fruntimmer där. Så han frågat sånt fruntimmer vad det är för pris på en timme. För längre tid vill han inte synka sig. 200 kronor, sa hon. Han förde mig och de började lite med att hamna. Och när det var färdigt så gav han henne en 100-lapp. Nej, sa hon. 200, sa jag ju. Ja, ja, sa Arvid, men var en betalar för sig. Det är färdigt, bra ihop, jätten. Ja, det är alltså ingen snuskig låt här fast den att den har ett långt förspel. Får inte hålla på så länge med förspelet, den får så ont i näven då, det går inte. Ja, visst fan, det är jag som börjar. Emilia var nöjd med livet och sin ende make. I motsats då till många män så var han ingen krake. Förälska och var rädd om frun, det var hans egen slogan. Men så en solig dag i mars när isen smalt så dog han. Hon blev så ledsen, för det kan man ej finna orden. Och när själen hade gått så las han ner i jorden. Varenda dag sen dess så gick Emilia till griften. Hon var på något vare var. Färdigt. Ja! Tack, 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 det är riktigt. Stopp. Varenda dag till mannens grav så kom Emilia åter. Hon sätter sig med gubbens byxor i sin famn och gråter. Och kyrkvakten står, ni vet han som alltid krattar gången. Förstod nog inte vad som var det fina ut i sången. Han frågar henne, fast han känner nog sig smått penibel. Där sätter du med ett par byxor, där de flesta bär på bibel. Ja, det som står i bibeln, det kan så lätt ur minnet drömma.
Men det som stod i dessa byxor, det kan jag aldrig glömma. Ja! Tack för det, tack för det.